Nu lämnar alltså NMR Lisebergs station för att ta sig bort mot ICA Maxi Mölndal. NMR har stått i flera timmar vid Lisebergs station. Och det har varit en del bråk, flera har blivit gripna har vi sett. Och nu lämnar de alltså platsen här under poliseskort. Jag antar att de är på väg för att ta sig bort till ICA Maxi där de hade sin samlingsplats i morse. De snackade ett tag om att NMR vägrade lämna platsen innan de släppte Simon Lindberg då, som är NMRs ledare. Men nu lämnar de platsen ändå tydligen. De har stått alltså inringade i flera timmar här av polisen, NMR. Men nu är de på väg från Liseberg. Thank you.